The ego is always very quick to react. Egot reagerar alltid väldigt snabbt. But these reactions are always based on interpretations. Men de reaktionerna baseras alltid på tolkning. So you can't really control what's happening in the world. Du kan aldrig kontrollera vad som händer i världen. But you can control your reactions. Men du kan kontrollera dina reaktioner. As you get in touch with your thoughts and your beliefs. När du kommer i kontakt med dina tankar och dina trosföreställningar. And this is why the mystics and the saints are able to train their mind to be peaceful. Och det här är anledningen till att helgon och They can train their minds to be peaceful. de kan träna sina sinnen att vara i frid hela tiden. They learn how to release these ego thoughts and beliefs that are making these interpretations. De lär sig att befria egots tankar och trossystem som skapar de här tolkningarna. Jag tycker det är väldigt hjälpsamt och det hjälper väldigt mycket bara den här enkla frasen i kursen att säga att du är aldrig upprörd av den anledning du tror. För att jag vet åtminstone att den tolkningen jag har inte med det att göra som vi är framför mig. Alltså it's very helpful, just a simple phrase, you're not upset for the reason you think. So at least you know that what you're doing, what's happening has nothing to do with what you're feeling. Yeah. Yes. And just to remember that, you don't need to know what it is, just to remember that that is not what is really causing you the pain. Yeah, it gives you it turns you in a whole different direction, just with one line. Yeah. And you practice it. You practice it over and over. It's very helpful. Very often the question comes up, how do you surrender and hand it over to the Holy Spirit? How is that done? Could you, in a simple way, explain ways to do that? Yes. Ja, vi pratar mycket om det här med att kunna lämna över till heliga ande, därför att vi kan inte lösa våra problem. Och det är ofta man säger, hur ska vi lämna över? Och det finns massor av olika sätt, men ändå kan man ibland känna, hur ska jag göra för att lämna över till heliga ande? Yes, in a sleeping state of mind, it seems as if things just happen to you. I det sovande tillståndet så verkar det som att saker bara händer dig. And so, to learn how to hand it over to the Spirit is to first make a connection by what you think you see and what you are thinking about. Så när man lär sig att lämna över till heliga ande så behöver man börja se sambandet mellan vad man ser och vad man tänker. Just like with watching movies, it seems like you experience emotions that are coming from watching the movie. Det är samma sak som när du tittar på en film. Det verkar som att du upplever känslor som kommer av filmen du ser. But the film isn't making you laugh or cry or get angry. Men det är inte filmen som får dig att skratta eller gråta eller bli arg. All of the emotions are being generated from your own consciousness. Alla känslorna genereras från en eget medvetande. So this is why the second lesson of the course is I have given everything I see all the meaning that it has for me. Det är därför som den andra lektionen i kursen säger jag har gett allt jag ser den mening som det har för mig. So I'd say the first step in handing it over is you have to become very attentive to your emotions and to your feelings. Så det första steget att lämna över är att bli väldigt uppmärksam på sina känslor. And the ego doesn't want this. It wants you to just be in a state of denial and repression and just be very numb. Och egot vill inte det här. Egot vill att du ska vara kvar i nedtryckandet och vara sovande. So once you pay attention to your feelings and you're attentive, and once you can identify how you're feeling, that's a very, very important step. Och så fort du kan vara uppmärksam på dina känslor och vad du känner så är det ett väldigt viktigt steg. And when we say, I am never upset for the reason I think, it's bringing the cause out from the world back into your mind. Och när vi säger jag är aldrig upprörd för en anledning jag tror så är det så tar vi tillbaka
orsaken från världen och in till sinnet. So instead of having like an economic problem or a relationship problem or a disease problem, you can start to see that you have a thinking problem. Så istället för att ha en relationsproblem eller ekonomiskt problem till exempel, så ska man ta tillbaka och se att man har ett tankeproblem. So you see how important this is to bring it back to the thinking. Du ser hur viktigt det är att ta det tillbaka till tankarna. As long as you believe the problem is outside of your awareness in form, then you'll just ask God to solve it out there. Så länge som du tror att problemet är utanför dina tankar, så kommer du försöka lösa det där ute. This is why people who are poor, they pray to God for money. Det är därför fattiga människor ber till Gud om pengar. Or if people have a very difficult relationship, they may say, please God, give me a new relationship and get rid of the old relationship. Eller om människor har en svår relation, så säger de att Gud, hjälp mig att bli av med relationen, ge mig en ny relation. Or if they believe they have cancer in their body, they'll say, please God, take away this cancer from my body. Eller om de tror att de har cancer, så ber de Gud ta bort cancern. In all three cases, they don't realize that they have a thinking problem. It's not the cancer or the relationship or the lack of money. I alla tre fallen så inser de inte att de har problem i tankarna. De tror att det är problem med relationen eller ekonomin eller cancer. And as soon as you recognize that it's just your thoughts, then you are at the point when you can offer these over to the Holy Spirit. Och när du är i den punkten när du ser att det är dina tankar, det är då du kan lämna över det till helige Ande. And you do this by Question. yes, but you do this by not protecting the thoughts, not trying to hide or protect the thoughts. Du gör detta genom att inte skydda och hålla i tankarna. And this is why it feels so good when you talk to a friend about your problems. Det är därför det känns så bra när du berättar för en vän om problem till exempel. Because you are not hiding and protecting the thoughts, and you're not holding them to yourself. För du skyddar inte och håller dina tankar för dig själv. And the Holy Spirit knows that you're actually ready to let it go. Den helige Ande vet att du då är redo att Pour it out. låta det gå när du delar dem. Yes, we have a question. Men det han menar, eller så som jag förstod den, menar att vända på orsak och verkan. Inte vi. To switch around cause and effect. Is that what you mean? Yes, it's seeing that the cause is not outside of my mind. Att se att inte orsaken är utanför mitt sinne. So I always say it's like having a fishing pole. Så det är som att And you have to reel it back in off of the screen. ha ett fiskespö där du virar in allting ifrån bilden. And that is very empowering when you can bring it into your mind. Och det är väldigt energigivande när du kan ta tillbaka det till sinnet. A good example of this would be activists who want to save the world. Ett bra exempel på det kan vara en aktivist som vill rädda världen. End world hunger. Ta bort världshungern. Stop all wars. Stoppa alla krig. End nuclear weapon proliferation. Stoppa kärnvapen. Spridning. Yes. Save the environment. Rädda miljön. Save the seals or the pigs. Rädda sälarna eller grisarna. Any of these things would be an attempt to fix the world. Varje av de här sakerna skulle vara ett försök att rädda världen, fixa världen. And these are distractions from realizing that it's your thoughts that are producing the world. De är bara distraktioner för att se att det är tankarna som producerar världen. And once you realize that it's your thoughts that are making the world, you can let those thoughts go. Och så fort du inser att det är dina tankar som skapar världen, så kan du låta de tankarna gå. So it establishes true cause-effect relationships. Så det skapar en sann orsaks- och verkan-relation. Let's use a practical example about pain. Ett praktiskt exempel om smärta.